barnvakt. Mamma och pappa gris ska gå ut ikväll. Mormor och morfar gris ska vara barnvakt. Mormor gris! Morfar gris! Mamma gris! Morfar gris! Hej, mina gullungar! Hejsan! Greta, George, hopp i säng nu. Fort! Godnatt, mina små grisungar. Godnatt. Sov gott. Godnatt, mamma. Godnatt, pappa. Mina små älsklingar. Försök att sova gott nu. Visst, mamma. Sov väl uppfostrade. Mamma och pappa gris ger sig iväg med bilen. Greta och George är så duktiga. De gick och la sig så fort mamma gris sa till dem. Det är minst så lätt att sitta barnvakt. George? George, är du vaken? Vilka konstiga ljud. Jag tror att vi måste gå upp och titta. Greta, George, är ni vakna? Det var konstigt. De sover sött. Jaså, det var inte Greta och George som var uppe och lekte. Nu hör jag ingenting. Jag tror faktiskt att de sover. Vi tittar på TV. Trädgårdsnytt. Idag ska vi prata om rosor. Åh, jag älskar trädgårdsprogram. Törnrosen har väldigt många taggar. När du beskär den så ska du börja med att kapa av huvudet och sen fortsätta med att knipsa av skotten. Mormor gris. Greta, George, ni ska ligga i era sängar och sova. George och jag är inte alls trötta. Får vi titta på TV med er? Ja, jag antar att ni blir lite sömnigare om ni tittar lite på TV. Den isländska rosen är en mycket ovanlig och intressant sort. Den trivs bäst i karga miljöer med låga temperaturer. Åh, det här var ett jättetråkigt program. Morfar gris, kan vi leka den där leken när du kastar upp oss i luften? Okej. Men bara en gång var. Oj, du har blivit mycket tyngre. Nu är det George tur. Min tur. Högre. Morfar gris kanske är lite trött nu. Jag vet, mormor gris. Vi leker kull. Kulla, ta oss om du kan. Nu kommer jag ta er. Mamma och pappa gris är hemma igen. Jag hoppas våra små grisar sover. Hallå? Är du där? Vindtornet. Greta och hennes familj ska göra en liten utflykt. Greta, George, idag ska vi göra en utflykt till vindtornet. Vad är ett vindtorn, pappa? Det är ett torn som ligger högt uppe på en kulle. George tycker om torn. Vindtornet låter som en tråkig utflykt för pojkar. Nej, Greta, du kommer att gilla det. Det är en fin utsikt från vindtornet. Man kan till och med se mormor och morfars hus. Wow, då åker vi!
Jag läser kartan så får mamma köra bilen. Vill du verkligen det? När du läser kartan så åker vi alltid vilse och du blir grinig. Vi åker inte vilse och jag blir inte grinig. Vindtorn, nu kommer vi! Är vi framme snart? Inte ännu. Åh. Vill ni leka en lek? Ja, tack! Vi leker speja på saker. Okej, jag börjar. Pappa Gris ska i hemlighet titta på en sak och de andra ska gissa vad han tittar på. Jag spejar på en sak som är alldeles röd. Röd? Min klänning! Den är röd! Nej, det är inte din klänning. Mm. Bilen! Just det! Vår röda bil. Min tur! Jag spejar på en sak som är blå. Mm. George t-shirt. Nix. Är det något i bilen? Nej, ger ni upp? Ja. Himlen, den blå himlen. Jag vann. Pappa Gris, vet du var vi är? Jag vet exakt var vi är. Men ändå ser den här vägen inte likadan ut som på kartan. Åh, pappa Gris, vi är vilse. Vi är inte vilse. Så hur ska vi åka för att komma till vindtornet? Ett ögonblick bara. Jag vet. Vi ringer till mormor och morfar. Vi behöver inte ringa till mormor och morfar. Jag ska hitta till vindtornet om det så ska ta hela dagen. Vi har inte hela dagen på oss. Hallå! Morfar Gris här! Morfar Gris, vi har kört vilse på väg till vindtornet. Jaså! Är det pappa Gris som läser kartan? Ja, pappa Gris läser kartan. Och han är lite grinig nu. Jag är inte grinig. Det här är bästa vägen. Kör huvudgatan tills ni ser vindtornet uppe på kullen. Tack, morfar Gris. Vi följer huvudgatan och håller utkik efter vindtornet. Som jag sa. Titta! Är det där vindtornet? Ja, det är vindtornet. Kom igen nu, bil. Duktig bil. Du klarar det. Hurra! Greta och hela familjen är framme vid vindtornet. Wow, det är stort. Vi går in. Utsikten från tornet är fantastisk. Wow! Vilken strålande utsikt. Mamma, är det där mormor och morfars hus? Ja, det är det. Oj, vad långt bort. Vi tar en titt i kikaren. Får jag titta först, snälla? Ja, men sen måste George få titta. Wow! När man tittar i kikaren ser allting större ut. Jag kan se mormor och morfar. Titta, George! Mamma Gris, morfar Gris. George vinkar till mormor och morfar. Dumma George. Mormor och morfar är för långt bort för att se att du vinkar. Jag vet, vi ringer dem. Hallå! Morfar Gris, vi ser er från vindtornet. Vinka till oss. Mormor och morfar vinkar till oss. Jag älskar vindtornet. Balettlektion. Greta ska gå på sin första balettlektion. Det här är fröken Gasell, balettlärarinnan. Aha, du måste vara lilla Greta. Jag är fröken Gasell. God dag, fröken. Åh, så söt. Du ska vara välkommen till den allra första balettlektionen. Jag kommer och hämta dig sen. Hej då. Ha det så kul. Här är Gretas kompisar. Lena Lam, Hasse Hund, Katja Katt, Karin Kanin och Pelle Pony. Barnen, idag vi fått en ny elev. Greta Gris. Så Greta, gå till dina nya vänner. Hej allihopa! Hej Greta! Barnen,
Vi börjar med demi-pli. Demi-pli. Ni ett lilla hopp. Petit jeté. Med skönhet och stil. Petit jeté. Skönhet och stil. Petit jeté. Skönhet och stil. Det är jättekul att vara på ballettlektion. Sträck upp armarna. Låtsas att ni är vackra svanar. Och hur tror ni en svan låter? Skönhet och stil. Greta älskar att dansa. Alla älskar att dansa. Mamma, mamma! Vi har dansat svandansen. Greta var väldigt duktig. Jag fick dansa vackert och stiligt. Nej, men vad roligt. Ska jag visa dig hur jag gjorde? Vi åker hem först. Sen får du visa pappa Gris och George och mig. Hej då! Greta och mamma Gris är hemma. Pappa, George! Jag ska visa hur man dansar ballett. Är det svårt? Jag tyckte det var lätt. Men du, George och mamma tycker nog att det är jättesvårt. Först ska vi ha musik. Bra! Nu, George, pappa och mamma, ska ni göra som jag gör. Fröken Gasell sa en massa konstiga ord, men egentligen så var det bara att böja på knäna och hoppa. Ah, en petit jeté. Pappa, kan du de konstiga orden? Hoho, mamma Gris och jag var ganska bra på ballett. Var försiktig, pappa Gris. Vår favorit var pas de deux. Hoppla! Oh! Så här dansade vi inte förut. Tokiga pappa Gris. Det är nog Greta som ska dansa ballett. Ja, jag är bäst på det. Jag är en vacker svan. Papegojan Polly. Greta och hennes familj är på besök hos mormor och morfar Gris. Hej mina älsklingar. Kom in. Vi har en överraskning. Vad då för något? Vi har köpt ett husdjur. Kan ni gissa vad det är? Dinosaur. Nej, det är inte en dinosaurie du. Kom, ska ni få se. Ah! Mormor och morfar har en papegoja som husdjur. Greta, Georg, det här är vår papegoja. Hon heter Polly. Söta Polly. Ah! Söta Polly. Wow. Jag är en duktig papegoja. Ah! Jag är en duktig papegoja. Mamma, varför härmar Polly allting mormor säger? Så gör papegojor. Titta här. Hej Polly. Hej Polly. Vilken söt papegoja. Vilken söt liten papegoja. Det är dags att dricka te.
Greta, Georg, kom nu. Jag har bakat chokladkaka. Vi kommer, mormor. Greta och George älskar chokladkaka. Men idag har de bråttom. De vill gå tillbaka och leka med papegojan på. Jag är klar. Vilka små busungar ni är. Mormor, kan vi få gå från bordet? Och leka med papegojan Polly. Är ni säkra på att ni inte vill ha mer kaka? Då kan ni gå nu. Hurra! George, säg någonting till Polly. George är lite blyg. Hej på dig. Hej på dig. Greta och George tycker att det är jätteroligt att leka med papegojan Polly. Jag är grisen Greta. Jag är grisen Greta. George, säg någonting. Greta och George låtsas att de är papegojor. Jag är papegojan Polly. Greta försöker komma på något annat att säga till Polly. Jag är en skrikig papegoja. Jag är en skrikig papegoja. Greta, Georg, har ni lekt med Polly? Ja, mormor. Visst är Polly en söt papegoja? Ja, mormor. Jag är en duktig papegoja. Jag skriker papegoja. Jag skriker papegoja. Men vad säger hon? Kusin Caroline. Greta och George leker ut i trädgården. Till mig, George! Du kastar bollen för hårt, George. Då är reglerna att jag vinner. Nu är det min tur. Jag vinner igen! Greta, George, idag kommer er stora kusin Caroline hit. Jippie! Kusin Caroline! George, Caroline är en stor flicka som jag, så du får inte bli ledsen om hon tycker du är för liten att leka med. Jag tror nog att Caroline vill leka med båda två. Nu kommer Caroline! Faste Gris har skjutsat Caroline hem till Greta så de kan leka. Caroline är Gretas och George kusin. Caroline är lite äldre än Greta och George. Hej Caroline! Hej Greta, hej George! Ha det så roligt! Ska vi leka något kul? Ja, vi leker kull. Greta älskar att leka kull. Leker ni fortfarande kull? Det är en lek för småungar. Åh, vi leker bara kull för att George gillar det. Okej, vi leker väl kull då. Leker ni med riktiga regler eller med bebisregler? Riktiga regler. Jag börjar. Greta, det är du som har den. Fånga mig om du kan. Greta måste hinna i kapp George och Caroline och kulla dem. Du kan inte ta mig. George, jag kommer att kulla dig jättefort. Du är ju så liten. Det är inte rättvist. Du hjälper ju George. Det är bara för att han är så liten. Ska jag hjälpa dig med? Nej, jag behöver inte hjälp. Jag är en stor flicka som du. Kom igen då, Greta. Försök att fånga oss. Du kan inte ta oss. Du kan inte ta oss. Det här är en barnslig lek. Vi leker någonting annat. Okej.
Jag kan en jättekul lek för stora barn. Den heter frysleken. Frysleken! Jag vill leka frysleken. Hur gör man? En person ska vara frysare. Och de andra ska smyga fram. Ja, ja! Jag vill vara frysare. Greta ska vara frysare. När hon blundar ska de andra smyga fram mot henne. Men om Greta ser att de rör sig när hon vänder sig om så får de börja om från början. George, du rörde på dig. Tillbaka från början. Framme! Jag vinner! Du smög fram innan jag var beredd. Enligt reglerna får jag röra mig när jag vill. Eller hur, George? Nu är det Carolines tur att vara frysare. Nu måste Greta och George stå alldeles stilla. Greta, du rörde dig. Tillbaka från början. Det är inte rättvist. Du tittade för länge. Enligt reglerna kan jag titta så länge jag vill. Börja om från början. George har vunnit. Kan vi leka något annat nu? Ja, balar är en vuxen lek. Jag vet, vi leker min favoritlek. Den passar för vuxna. George, vet du vad Gretas favoritlek är? Gretas favoritlek är att hoppa upp och ner i lerpölar. George, om du ska hoppa i lerpölar så måste du ha gummistövlar. Jag tog med mig stövlar till dig med, Caroline. Jag är för stor för att hoppa i lerpölar. Jaså, jag med. George älskar att hoppa i lerpölar. Greta skulle egentligen också vilja hoppa i lerpölar, men hon vill vara en stor flicka. Jag hör att det är lerpölshoppning på gång. Mamma och pappa Gris älskar att hoppa i lerpölar. Det ser faktiskt kul ut. Ja, det gör det. Det kanske finns en regel som säger att stora flickor kan hoppa i lerpölar. Ja, det är en bra regel. Först är ni! Först är ni! Greta och Caroline älskar att hoppa i lerpölar. Alla älskar att hoppa upp och ner i lerpölar. Till och med stora flickor. Grodor, daggmaskar och fjärilar. Greta och George hjälper morfar med trädgårdsarbetet. Vilken vacker fjäril. Morfar, varför tycker fjärilar om blommor? Jo, de hämtar sin mat från blommorna. Hur då? De har jättelånga tungor. Längre än min? Oh, ja. Fjärilens tunga är till och med längre än din. Hon använder den när hon ska dricka nektar från blomman. Wow. Greta, fjärilen tror att du är en blomma. Jag är inte en blomma. Jag är Greta Gris. Hon är så vacker. Jag skulle vilja vara en fjäril. Greta leker att hon är en fjäril. Jag är en liten fjäril. George vill också leka att han är fjäril. George, det är jag som är fjäril. Du får vara något annat. Jag vet. Du kan vara en liten daggmask. Titta, titta. Jag är en fjäril. Oj då. George vill inte vara en daggmask. Han vill vara en fjäril. George, när jag var en liten griskulting tyckte jag om att leka att jag var en mask. Det är väldigt lätt att leka daggmask. Jag ska visa dig. Först så lägger du dig ner så här på marken. Sen slingrar du dig fram. Jag är en slingrande daggmask. George och morfar har jättekul när de leker slingrande daggmasker. Jag är en liten fjäril. Jag är en liten fjäril. Titta, titta,
Ja, Greta, du är en vacker fjäril. Morfar, George, vad gör ni? Vi är slingrande maskar. Jag vill också vara en slingrande mask. Jag är en slingrande mask. Jag är en slingrande dagmask. Jag är en slingrande mask. Jag är en slingrande mask. Hur mår du idag? Tack, jag mår bra. Jag är en slingrande mask. Det här var kul. Vad vill ni vara för ett djur nu då? Jag vet inte. Titta morfar, där kommer en liten groda. Ni kanske ska leka att ni är grodor. Grodor är inte så vackra som fjärilar. Och inte så slingriga som maskar. Men grodor brukar leka en lek som ni gillar. Leker grodor med dockor? Lilla dumsnut, vad är din favoritlek? Hoppa i lerpölar! Just det, grodor älskar att hoppa i lerpölar. Ja, George! Vi leker grodor! Jag är en liten groda! Jag är en liten groda! De små grodorna har hittat en stor och härlig lerpöl att hoppa i. Greta och George älskar att hoppa upp och ner i lerpölar. Alla älskar att hoppa i lerpölar. Det är jättekul att leka fjäril och dagmask. Men det är roligast att leka groda. Greta väntar på sin bästa vän, Lena Lamm. Hejsan Lena! Hej Greta! Lena Lamm har kommit för att leka med Greta. Greta tycker om Lena. Lena tycker om Greta. De är bästa vänner. Greta, kan inte du och Lena gå upp till ditt rum och leka? Ja, mamma! George vill också leka. Greta och Lena tycker om att leka i Gretas rum. Det gör George också. Nej, George! Den här leken är bara för stora flickor. Gå och lek med dina egna leksaker. Greta och Lena vill leka i fred. Jag är en vacker liten prinsesselva. Jag ska trolla med min trollstav. Och förvandla dig till en groda. George tycker inte om att leka ensam. George vill också vara med. Nej, George! Jag leker med Lena. Du får leka någon annanstans. George vill leka med Greta. Han känner sig väldigt ensam. George, jag behöver hjälp. Jag håller på att baka chokladkakor. Någon måste ju slicka ur skålen. George tycker om att hjälpa mamma att baka kakor. Men han tycker ännu mer om att leka med Greta. Jag ska vara sjuksköterska. Jag ska vara doktor. Men vem ska vara sjuk då? George! Greta och Lena tycker om att leka doktor och sjuksköterska. Och det är George också. Greta lyssnar på Georges hjärta. Sådär ja! Andas in djupt och hosta. Jag tror visst att ditt hjärta sitter lite löst. Så jag sätter på ett plåster.
Gapa stort, tack. Lena tar tempen på George. Oj då, du är väldigt varm. Du måste nog ligga till sängs i 3 år. Pappa Gris letar efter George. Åh nej, vad är det för fel på George? Ingen fara, pappa, vi leker bara. George är vår patient. Då förstår jag. Får patienten ha besök? Bara en liten stund. Han blir trött annars. Kakor! Ja, det är till George. Det är hans medicin så att han snart blir frisk. Ursäkta mig, doktorn. Kan ni hjälpa mig? Jag har ont i magen. Det där kittlas. Jag hör i din mage kurrar. Du är nog hungrig, pappa. Jag måste nog äta många kakor för att bli bra igen. Jag med. Jag med. Jag med. Musikinstrument. Mamma och pappa Gris har städat huset. Mamma Gris och jag har hittat den här gamla kartongen på vinden. Är det någon som kan gissa vad det är i den? Nej. Den är full med musikinstrument. Wow! De är lite gamla och rostiga. Här är fiolen som jag spelade på när jag var liten. Mamma, kan du spela fiol? Jag har inte spelat på väldigt länge. Snälla mamma, spela något för oss. Jag hoppas att jag inte har glömt allt. Hurra! Mamma, får jag pröva spela? Så här håller du den. Ja, mamma! Oj! Oj då. Det är nog inte meningen att det ska låta så där. Nu vill George prova. Så här håller du i den, George. Oj! Nu låter det inte heller bra. Det är för svårt att spela fiol. Greta, du kanske är bättre på att spela trummor. Tack, pappa. Det låter bättre. Greta tycker om att spela trummor. Haha, bravo! Ja, det låter riktigt bra. Här är pappas gamla dragspel. Jag brukade spela på det här när mamma och jag träffades. Åh, pappa Gris. Jag minns den där melodin. George vill också spela dragspel. Är du säker på det? Det är väldigt svårt att spela dragspel. George, dragspel är nästan lika svårt som att spela trummor. Okej, George. Oj. George är nog för liten för att spela dragspel. Pappa, vad finns det för några andra instrument i lådan? Det här hornet. Får jag prova? Du måste blåsa jättehårt. Det där låter inte rätt. Det går inte. Jag tror att jag kan spela på den där. Det där låter verkligen inte rätt. Det behövs nog någon som är stor och stark som jag. Det låter inte heller rätt. Greta har rätt. Det är omöjligt att spela på den här. Strunt i det, pappa Gris. Håll dig till dragspelet. Det spelar du så vackert. Ja, jag är bra på att spela dragspel. Om jag får säga det själv. Och jag är bra på fiol. Och jag kan spela trummor.
Mamma gris spelar fiol. Pappa gris spelar dragspel. Greta spelar trummor. Men vilket instrument ska George spela på? George kan blåsa i hornet. Mamma kunde inte blåsa i hornet. Och pappa kunde inte heller det. Till och med jag kunde inte blåsa i hornet. Men George kan spela på det. Pannkakor. Det är dags för mellanmål och mamma gris har en överraskning åt alla. Idag ska ni få pannkakor. Pannkakor, vad gott! Jag älskar pannkakor. Alla älskar pannkakor. Jag är expert på att vända pannkakor i luften. Jag gör dem. Ska du verkligen göra det? Förra gången blev du lite grinig för att du tappade pannkakorna på golvet. Jag blev inte alls grinig. Det var något fel på stekpannan. Mamma, får vi hjälpa till med pannkakorna, snälla? Ja, ni kan hjälpa mig att göra smeten. Först häller jag mjölet i skålen. Sen har jag i ett ägg. Nu mjölken. Och sen vispar jag om. Mamma, får jag vispa? Visst får du det, Greta? Greta tycker det är kul att vispa. George vill också vispa. Nej, George, så här. Okej, nu är det färdigvispat. Nu får ni sitta vid bordet när jag steker pannkakorna. Mamma gris ska vända pannkakorna i luften. Hurra! Kan du inte kasta dem lite högre, mamma gris? Du kan visa hur man gör när du vänder dina pannkakor, pappa gris. Den första pannkakan är till George. Mamma gris häller lite sirap på George pannkaka. Jättegott! Det här är Gretas pannkaka. Hurra! Du kunde väl ha kastat den högre, mamma gris? Du ska få visa hur man gör när du kastar upp dina egna pannkakor, pappa gris. Sirap, tack! Smaskigt! Den här pannkakan är till mamma gris. Bravo! Du kastar inte tillräckligt högt, mamma gris. Nästa pannkaka är till dig, pappa gris. Så nu kan du visa oss hur man gör. Jättegott! Titta nu noga! Hemligheten med en god pannkaka är att man kastar högt upp i luften. Och ett, två, tre, hoppla! Tokiga pappa! Oj då, det kanske var lite för högt. Vad synd, det var den sista pannkakan. Det är lätt som en plätt att få ner den. Oj då! Pappa gris får inte ner sin pannkaka. Ta det lugnt, pappa gris. Jag tror jag vet hur vi ska få ner den. Kom så går vi upp, barn. Den här vägen. Vad tänker mamma gris göra? När jag räknar till tre så börjar vi alla att hoppa upp och ner. Ett, två, tre, hoppa! Vad håller de på med? Det funkade. Nu får pappa gris också en pannkaka. Pappa har en pannkaka.
pannkaka på huvudet. Sirap på pannkakan, pappa gris. Ja, tack. 1, 2, 3. Hoppla! Jättegott! Token pappa! På badstranden. Greta och hennes familj ska åka och bada. Greta och George älskar att leka på badstranden. Men vad mycket saker. Vi får absolut inte glömma någonting när vi ska åka hem. Solparasol, picknickkorg, handdukar, hink och spade och en prickig boll. Bra, innan ni börjar leka vill jag smeta på lite solkräm på er. Det är väldigt hett i solen, så Greta och George måste ha solkräm på sig. Vi provar den här prickiga bollen. Den verkar funka. Ho, ho, ho. Vilken bra prickig boll. George, kasta bollen så fångar jag den. George, fånga den! Oj då, George är för liten för att kasta boll. Strunta i det, George. Vill du och Greta gå och simma i havet? Ja, tack, pappa. Då sätter vi på dig simdynorna. Så där, ja. Du ser jättehäftig ut med simdynorna på, George. Min tur, min tur! Bra. Nu kan vi gå och bada. Hurra! Är det kallt i vattnet? Det är varmt och skönt. Ta det lugnt. Det var du som började, pappa gris. Det kanske räcker att stänka nu. Pappa, jag älskar att bada i havet. Greta och George älskar att vara på badstranden. Alla älskar att vara på badstranden. Greta, George, vill ni leka med era hinkar och spadar? Ja, tack mamma. Pappa, pappa, får vi ösa sand på dig? Ja. Snälla, pappa. Oh, okej. Okay. Yippie! Greta och George ska ösa sand över pappa. Nu räcker det. Så ja. Nu kan du inte röra dig. Jag börjar bli varm om huvudet. Kan jag få min solhatt? Nja, om du säger snälla. Snälla, kan jag få min solhatt? Ja, det kan du, pappa. Det var snällt. Jag kanske ska ta mig en liten tupplur. George, ska vi göra ett sandslott? Greta och George ska göra ett sandslott. Först ska vi ösa sand i hinkarna. Så här. Sen vänder vi hinkarna upp och ner och bankar på dem. Sen lyfter vi upp hinken. Hipp hurra! Ett sandslott. Hipp hurra! Ett till sandslott. Greta, George, dags att åka hem. Glöm inte några leksaker. Vi måste kolla att vi inte har glömt någonting. Handdukar, picknickkorg, solparasol och den prickiga bollen. Allt är med. Det känns som att vi har glömt något. Just det, vi glömde solhatten. Pappa! Vi glömde pappa! Ja, vi glömde pappa gris. Vadå? Pappa, vi glömde dig nästan. Men George kom ihåg dig. Vilken tur att George kom ihåg mig. Ha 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 ha
hemligheter. Mamma Gris har gjort en speciell låda till Greta. Greta, den här lådan är bara din. Tack, mamma! Det är en hemlig låda som du kan ha hemliga saker i. Vilka saker kan jag ha i lådan, mamma? Det bestämmer du alldeles själv. Det är din hemliga låda. Jag vet vad jag ska lägga i den. Bra, men tala inte om det för mig. Jag säger inget till dig, eller George, eller pappa. Det är en hemlighet. George, det här är min hemliga låda. Den är tom, så jag måste komma på vilka saker jag ska lägga i den. George vill hjälpa Greta. Nej, George. Det är bara jag som får veta vad som ligger i lådan. Så du måste gå ut medan jag väljer saker. Greta ska bestämma sig för vilka saker som ska ligga i lådan. Nu är min hemliga låda full. George, du får inte tjuvtitta i den. George vill veta vad som ligger i Gretas hemliga låda. Om du vill, kan du försöka gissa. Dinosaur. George tror att Greta lagt en dinosaurie i lådan. Åh, George! Du ska alltid hålla på och tjata om dina dinosaurier. Faktiskt är en dinosaurie för stor för att få plats i lådan. George kan inte gissa vad som ligger i lådan. Pappa Gris dammar av en tavla. Pappa, det här är min hemliga låda. Mamma har gjort den åt mig. Vad fin den är, Greta. Vad är det i den? Det är en hemlighet. George försökte att gissa, men han kom inte på det. Får jag försöka gissa? Ja. Har du lagt mina glasögon i lådan? Nej. Du har ju glasögonen på dig. Ja, just det. Dumma pappa, du måste gissa på riktigt. Okej. Har du lagt ner mammas skor i lådan? Nej, och nu får du inte gissa någon mer gång. Greta tycker om hemligheter. Mamma, ingen vet vad som ligger i min låda. Åh, vad är det George har? Jag har gjort en låda till George också. Han har lagt hemliga saker i den. Och det är bara han som vet vad som ligger i lådan. Jaså? Greta skulle gärna vilja veta vad som ligger i Georges låda. Det är förstås Georges leksaksdinosaurie. Nej. Det är inte Georges leksaksdinosaurie som ligger i hans låda. Det är alldeles för svårt. Jag kan aldrig gissa. Greta tycker inte att det är så roligt med hemligheter längre. Om du visar en liten sak som ligger i din låda så kanske han kan visa en sak som ligger i hans. Okej, men vi måste visa sakerna samtidigt. Det var en bra idé. När jag räknar till tre så visar ni varsin sak för varandra. Klara? Ja. Ett, två, tre! George har en trumma och Greta har en trumpet. Oj, oj, underbart! Ja, det låter jättebra. Har ni några andra hemliga saker? George har en sockermunk. Åh! Men Gretas låda är tom. Jag har ingenting mer. Som tur är har jag det. Varsågoda, hugg in. George, Greta, mamma Gris och pappa Gris älskar sockermunkar. Jag har ingen hemlig låda. Men jag har ett väldigt bra ställe där jag kan gömma sockermunkar. Kan ni gissa var? Ska du gömma den i kylskåpet? Nej, det är ett mycket speciellt ställe. Min mage. Smaskigt. Jag tänker också gömma min i min mage. Jag med. Lekparken. Greta och George är i lekparken och leker med sina kompisar. Katja Katt och Pelle Pony leker i klätterställningen. Nej. Miau. Karin Kanin, Lena Lam och Hasse Hund Wee. Åker rutschkana. Greta leker vid gungorna. Mamma, mamma, knuffa på mig. Är du beredd? Ja, och jag vill gunga jättehögt.
George vill också gunga. Nu är din tur, George. Håll i dig. Jag vill knuffa på George. Knuffa på försiktigt, Greta. Ja, mamma. Håll i dig, George. Oj då, Greta knuffade på så det blev för högt. George tycker inte om att gunga högt. Greta, du vet att George blir rädd när han gungar högt. Förlåt, George. Vi leker i klätterställningen. Hej, Lena. Hej, Hasse. Hej, Greta. Så här ska man faktiskt göra. Flytta på er. Klara, färdiga, gå! Wee! Titta på mig, jag flyger som en fågel. Oj, jag kommer inte loss. Greta sitter fast i däcket. Det är inte roligt. Jo, det ser faktiskt lite kul ut. Vi måste försöka dra ut dig. Gretas kompisar försöker få loss henne. Hurra! Tack allihopa! George, vill du leka i klätterställningen? Klätterställningen är rätt så hög. George tycker inte om att vara högt upp. Förlåt, George. Vi åker rutschkana. Ja, rutschkanan! Jippi! Greta älskar åka rutschkana. Alla älskar åka rutschkana. Mamma, pappa, titta på mig! Klara, färdiga, gå! Wee! George vill prova åka rutschkana. Är det säkert, George? Det är rätt så högt. Okej, jag hjälper dig upp för stegen. Oj då, det är alldeles för högt för George. Var inte rädd, George. Jag åker ner med dig. Pappa, du är för stor för rutschkanan. Larvar inte, Greta. Jag är inte för stor. Flytta på er. Klara! Färdiga, gå! Pappa Gris sitter fast. Det är inte roligt. Du ser jättekul ut, pappa. Jag förstår att det ser lite kul ut. Vi får försöka knuffa ner dig. Nej. Pappas mage är stor som en studsmatta. George älskar att hoppa på pappas mage. George är inte längre rädd för att hoppa högt. Tavla. Mamma och pappa Gris har ett nytt fotografi på Greta och George. Vi borde sätta upp den här fina bilden på väggen. Det fixar jag. Jag är den enda som är praktiskt lagd här. Är du säker på att du kan göra det? Självklart. Jag sätter en spik på väggen och hänger bilden på den. Jättebra. Jag ska åka och hälsa på mormor och morfar Gris. Vi ses senare. Och stöka inte till så mycket. Stöka till? Hej då! Hej då! Pappa, får vi hjälpa dig att spika upp bilden? Ni kan titta på så att ni lär hur man gör det bra. Först behöver jag ett måttband. Och en penna. Där ska jag spika fast spiken. Hamra inte sönder väggen, pappa. Nu behöver jag en hammare och en spik. Stå nu still och titta på hur en hantverkare arbetar.
Nu ska pappa gris spika fast spiken i väggen. Hamra inte sönder väggen, pappa! Larva inte, Greta. Lätt som en plätt. Oj, så där ska det inte bli. Pappa gris har gjort en stor spricka i väggen. Oj, pappa! Tufft sönder väggen! Det är bara några små sprickor. Det syns inte bakom tavlan. Så där. Sprickorna syns fortfarande, pappa. Ja, jag ska ta bort spiken och fylla igen sprickorna. Ställ inte till det, pappa. Larva det inte, Greta. Åh, nu får jag ut en... Åh! Oj, pappa! Nu har du verkligen haft sönder väggen. Mm. Tror du mamma kommer märka något? Ja, det gör hon nog. Fort gjort! Vad håller de på med? Pappa, vi ser dig! Pappa gris måste laga väggen innan mamma kommer hem. Tegelsten, tack! Först sätter pappa fast tegelstenar i hålet. Sådär. Nu sätter pappa murbruk på tegelstenarna. Lätt som en plätt. Nu målar pappa väggen. Precis som ny. Väggen är lagad. Men titta vad de har stökat till. Oj, vad grisigt. Bäst vi städar innan mamma kommer. Först tvättar pappa snabbt Greta och George. Sen dammsuger Greta överallt. Och pappa städar undan verktygen. Mamma! Nu kommer mamma gris hem. Mamma! Mamma kommer! Fort! Låtsas som om ingenting har hänt. Hej, hej. Hej. Vad har ni haft för er då? Åh, ingenting. Ja, jag ser att ni inte har gjort någonting. Jag trodde ni skulle sätta upp bilden på väggen. I all röran har pappa gris glömt bort att sätta upp bilden. Oj. Nåja, jag är ingen expert, men jag tror att det är ganska lätt. Sådär. Mm. Ja, det såg ganska lätt ut. Men när du gjorde det, pappa, så såg det jättesvårt ut. Tyst, Greta. Berätta inte för någon. Picknick. Det är en varm och solig dag. Greta och hennes familj ska ut på picknick. Pappa gris bär ut picknickkorgen. Picknickfilt, bröd, ost, tomater och apelsinsaft. Är det någonting som vi har glömt? Mammas jordgubbstårta! Haha, jag retas bara! Jag har tagit med mig mammas jordgubbstårta. Är alla klara? Ja! Då åker vi! Det här ser ut som en härlig picknickplats. Hurra! Ah, vad skönt att vara ute i friska luften. Vi borde springa runt lite och röra på oss. Jag vill äta och sen vill jag vila. Jag vill verkligen inte springa runt. Pappa borde kanske springa runt lite mer. Hans mage är jättestor. Min mage är inte alls stor. I alla fall så ska jag springa lite. Även om ingen annan gör det. Nu äter vi. Låter bra, mamma gris. Jag är verkligen hungrig. Smask inte. Vad trött jag blev. Skulle du inte springa runt efter maten, pappa gris? Senare. Titta, det är en ankdamm. Mamma,
Får vi mata ankorna? Ja, ni kan ge dem resten av brödet. Greta och George tycker det är roligt att mata ankorna. Mamma, jag tror de vill ha mera. Jag har inget mer bröd. De är säkert mätta nu. Ledsen, fru Anka. Vi har inget mer bröd. Ankorna vill ha mer bröd. Så där gör pappa när han motionerar. Va? Vad vill ni nu då? Greta sa ju, vi har inget mer bröd. Men mamma, vi har ju jordgubbstårta. Nåja, om det blir tårta över så kan ni ge det till ankorna. Alla älskar mamma Gris jordgubbstårta. En geting, jag hatar getingar. Tjas! Vilket oväsen du för. Det är bara en liten geting. Försvinn med dig. Om du bara sitter still så ger den sig snart iväg. Där ser du. Det är bara att sitta alldeles stilla. Va? Stick iväg! Försvinn! Hjälp! Kras! Ta bort den från mig! Hoppas att getingen inte sticker, pappa. Försvinn, din lilla otäcking! Pappa springer så fort att getingen inte hinner ikapp honom. Bäst vi äter upp vår tårta innan getingen kommer tillbaka. Åh nej, vi glömde spara lite tårta till ankorna. Jag tror den är borta nu. Ja, du sa att du skulle springa efter maten, pappa Gris. Det trodde jag aldrig. Som tur är har jag kvar min jordgubbstårta. Stopp, pappa! Vi har lovat att ge lite tårta till ankorna. Oj. Ni är världens gulligaste ankor. Säg tack nu ordentligt till pappa Gris. Ja, varsågoda. Det är dags att åka hem. Säg adjö till ankorna. Hej då, ankorna. Vi ses snart. Lerpölar. Det regnar idag, så Greta och George kan inte vara ute och leka. Pappa, det har slutat att regna. Får vi gå ut och leka? Okej. Okay. Spring ut och lek nu. Greta älskar att hoppa i lerpölar. Jag älskar lerpölar! Greta, om du ska hoppa i lerpölar så måste du sätta på dig gummistövlar. Förlåt, mamma. George tycker också om att hoppa i lerpölar. George, om du ska hoppa i lerpölar så måste du sätta på dig gummistövlar. Greta tycker om att ta hand om sin lillebror George. George, ska vi se om vi kan hitta fler lerpölar? Greta och George har jättekul. Greta har hittat en liten lerpöl. George har hittat en stor lerpöl. Titta, George! Där är en jättestor lerpöl. George vill hoppa i lerpölen först. Vänta, George! Jag måste prova så den inte är för djup för dig. Bra! Den är inte för djup för dig.
Förlåt, George. Men det är bara lera. Greta och George älskar att hoppa i lerpölar. Kom, George. Vi går och visar pappa. Jösses då. Pappa, pappa. Gissa vad vi har gjort. Låt mig tänka. Har ni tittat på TV? Nej, nej, pappa. Har ni tagit ett bad? Nej, nej. Nu vet jag. Ni har hoppat i lerpölar. Ja, ja, pappa. Vi har hoppat i lerpölar. Och titta så ni ser ut. Oj. Nåja, det är bara lera. Vi tvättar av er snabbt innan mamma får syn på er. Pappa, när du har tvättat oss, kan inte du och mamma komma ut och leka med oss då? Ja, vi kan leka tillsammans allihop. Greta och George har gummistövlar på sig. Mamma och pappa har också gummistövlar på sig. Greta älskar att hoppa i lerpölar. Alla älskar att hoppa i lerpölar. Åh, pappa gris. Titta så du ser ut. Det är bara lera. Städa. Greta och George är på sitt rum och leker med sina leksaker. George, vi leker med dockorna och dinosaurien. Vad är det där? Det ser ut som ett läskigt monster. Dinosaurie. Ah, en dinosaurie. Hjälp, hjälp. Hjälp, hjälp. Pappa gris sitter i vardagsrummet och läser tidningen. Mamma gris läser en bok. Hjälp, hjälp. Vad håller de på med? Greta, George, vad gör ni? Vad är det för oväsen? Hjälp! Men vad är det nu som händer? Vilket fasligt oväsen. Och titta på röran på golvet. Någon kan snubbla och göra sig illa. Någon snubblade faktiskt och gjorde sig illa. Oj då, stackars pappa gris. Kom ungar, nu är det dags att städa upp. Men mamma, vi leker med dockor och dinosaurier. Ni kan leka sen när ni har städat upp. Men det är bara George som har stökat till. Säger du det? Så det här är alltså Georges lilla söta klänning? Nej. Lite grann har jag kanske stökat till. Okej. Jag hjälper George att städa och mamma kan hjälpa Greta. Vi kan tävla! Flickorna mot pojkarna. Bra idé! Får se vem som kan städa upp snabbast. Klara, färdiga, gå! Vi vinner! Det gör ni inte alls! Såja. Oj! Vad är det där? Teddy! Jag har letat efter dig! Fort, Greta! Lägg Teddy i leksakskorgen. Sådär. Nu tar jag böckerna. Vad fint. Vad är det här för något? Dinosaurie. Just det. Det är en dinosauriebok. Det är Georges roliga dinosauriebok. Oh. Det här är en Tyrannosaurus rex.
Tyrannosaurus Rex. Just det. Oj, det här är en brontosaurus. Brontosaurus. Ja. Och det här är en triceratops. Triceratops. Duktig pojke, George. George älskar dinosaurier. Pappa, George, ni har slutat att städa. Då förlorar ni tävlingen. Oj då, tävlingen. Skynda på, George. Ställ den här i bokhyllan. Pappa, ni är väldigt sörliga på att städa upp. Mamma och jag kommer att vinna. Nej, vi kommer att vinna. Vi vann! Nej, vi vann! Alla vann. Titta vad städat och fint det är. Hurra! Vad fint de har städat. Bra jobbat allihopa. Mamma, nu när vi har städat klart rummet får vi leka med dockor och dinosaurier igen. Ja, ni kan fortsätta att leka nu. Jippi! Var är mina dockor? Var är dinosaurien? Här är de! Dinosaurie! Ah, det är en dinosaurie! Hjälp! Hjälp! Oj då, nu är det stökigt igen. Oj då. Oj då. Nåja, det var städat ett litet tag. Herr dinosaurie är borta. Herr dinosaurie är Georges favoritleksak. Dinosaur! George älskar herr dinosaurie. Ibland försöker George skrämma Greta med herr dinosaurie. Vad läskigt! Herr dinosaurie sitter bredvid George vid middagsbordet. Ursäkta mig. Var det du, George? Eller var det herr dinosaurie? Dinosaur! George har till och med sig herr dinosaurie badkaret. God natt, Greta. God natt, mamma. God natt, George. Och god natt, herr dinosaurie. När George ska sova ligger herr dinosaurie tätt intill honom i sängen. George tycker om att kasta dinosaurie högt upp i luften. Sedan fångar han honom. Greta och pappa spelar luffarschack. Jag vann, pappa. Jaså, bra spelat, Greta. George. George, men vad är det? Dinosaur. Nej, men har du tappat bort herr dinosaurie? George har tappat bort herr dinosaurie. Var inte ledsen, George. Vi kommer säkert att hitta honom. Det blir ett riktigt detektivjobb. Vad är en detektiv? En detektiv är en person som är duktig på att hitta saker. Jag är bra på att hitta saker. Okej, då får du vara detektiv. George, jag är detektiv. Jag ska hjälpa dig att hitta herr dinosaurie. Kanske det. Detektiven måste nog ställa lite frågor till George. George, var är herr dinosaurie? George vet inte vad herr dinosaurie är. Detektiven måste försöka lista ut vad herr dinosaurie är. Jag vet var han är! George har alltid med sig herr dinosaurie när han badar. Så han är nog i badkaret. Herr dinosaurie är inte i badkaret. Nej. Jag vet var herr dinosaurie är. George har alltid med sig herr dinosaurie när han ska sova. Så han är nog i sängen.
Herr dinosaurie är inte i George säng. Nähe. Vi kanske ska leta i trädgården. Ja, i trädgården! Jag tänkte just säga det. Var är herr dinosaurie? Det är väldigt svårt att hitta herr dinosaurie. Herr dinosaurie finns ingenstans. George, visst tycker du om att kasta upp herr dinosaurie i luften? Den här gången har du kanske kastat herr dinosaurie för högt upp. Där är han! Där är han! Jag såg honom först! Bra jobbat, Greta. Du är verkligen en duktig detektiv. Dinosaur. George är så glad att han har fått tillbaka herr dinosaurie. Du kanske inte ska leka så nära trädet med herr dinosaurie. Dinosaur. Gå på dagis. Greta och George ska åka till dagis. Det är första dagen som George är där. George, ska det bli kul att gå på dagis? Pappa, George kanske är för liten för att vara i min dagisgrupp. Det kommer att gå bra, Greta. Både du och herr dinosaurie är ju där och tar hand om honom. Dinosaur. Men jag vill leka med de stora barnen. Inte med George och hans dinosaurie. Oj då, Greta vill inte att George ska vara i samma dagisgrupp som hon. Nu är vi framme. Pappa, är du säker på att George inte är för liten? Han kommer att trivas. Okej, han får följa med. Hej då! Det är fröken Gazell som ser efter barnen på daghemmet. Hej! Det här är min lillebror George. Hej George. Jag önskar att jag hade en liten bror som George. Gör du? Hej, jag heter Hasse Hund. Har du en dinosaurie? Det är bara en leksaksdinosaurie. Dinosaur. Häftigt! Dinosaur. Dinosaur. Det var läskigt. Vad häftigt! George är min lillebror. Han är jättehäftig. Greta är stolt över sin lillebror George. Ska vi visa George hur man gör när man målar? George är inte så bra på att måla. Men då kanske du kan hjälpa honom. Ja, jag är jätteduktig. Jag kan visa honom hur man målar blommor. George, idag ska jag lära dig hur man målar jättefina blommor. Först målar man en rund ring. Nej, George! Det där var fel färg. Nu ska du måla blombladen. George! Så där ska det inte se ut. Nu ska du måla skälken till bladen. Perfekt! George, du har gjort helt fel. Få se vad ni har målat. Jag har målat en blomma. Den är jättefin, Greta. Och George har målat en dinosaurie. Dinosaur. Häftigt. Jag tycker att vi sätter upp George och Gretas målningar på väggen. Hurra! Greta,
Du måste vara väldigt stolt över din lillebror. Ja, det är jag. Nu är det dags att gå hem och barnens föräldrar kommer att hämta dem. Får George följa med imorgon också? Ja, och då kan han få måla en till vacker tavla. Vad ska du måla nästa gång, George? Dinosaur. En till dinosaurie. Ja, då kanske du kan lära oss andra hur man målar en dinosaurie. Häftigt. Ja, häftigt. Häftigt. Herr Spinkben. Greta leker med sitt dockhus. George får också vara med. Greta leker att dockfamiljen ska ha teparty. Så här, George. Jag är mamman och pappan. Du får vara barnen. Barn, det är snart dags för te, så ni måste gå och tvätta händerna. George lägger barnen i sängen. Natti, natti. George, varför går du och lägger barnen? De ska vara med på teparty. George tycker om att lägga barnen i sängen. Barn, kom genast ner till köket. Annars får ni inga kakor. George lyssnar inte. Han är upptagen med att bädda om barnen. George, om du vill vara med och leka med mitt dockhus så måste du leka att det är teparty. Här, George. Gå och häll vatten i tekannan. Barn, kom genast ner i köket. Ja, mamma, vi kommer. George ska hälla vatten i tekannan. Oj. George har hittat en spindel i handfatet. George vill bli vän med spindeln. Åh. Oh. George tycker om spindeln. Spindeln tycker om George. Greta tycker om att leka teparty. Var är alla chokladkakorna, pappa? Vi hade massor igår. Åh, förlåt, mamma. Jag hade visst ätit upp allihopa. Ho, ho, ho. Dumma pappa. George lägger spindeln i sängen. Natti, natti. George, vad håller du på med? Du måste hjälpa mig med tepartyt. Hjälp, hjälp! Pappa, det är en spindel i sovrummet. Ta det lugnt, Greta. Snälla pappa, ta bort den. Det är ingen fara. Hej, George. Har du sett en spindel? Du behöver inte vara rädd, Greta. Spindlar är pyttesmå och de kan inte göra dig illa. Var inte orolig. Pappa ska ta bort den från sovrummet. Åh! Oh! Han är rätt så stor, faktiskt. Jag hämtar mamma gris. Mamma gris! Hej, Spinkben. Greta har blivit lite modigare. Han tycker om att vara i mitt dockhus. Hej, ungar. Jag hörde att ni hittat en liten spindel. Jag tar bort honom från sovrummet så ni kan fortsätta att leka. Mamma, han heter faktiskt Herr Spinkben. Ah! Herr Spinkben är stor, visst? Greta och George tycker om spindeln. Natti, natti. George lägger spindeln i sängen. Nej, George! Han vill ha lite te. Han vill inte sova riktigt än. Är du hungrig, Herr Spinkben? Vill du ha en kaka? Greta är inte rädd för spindeln längre. Mamma, pappa, sitt ner. Alla ska vara med och dricka te med Herr Spinkben. Vem vill ha te? Ja, tack. Ja, tack. Jättegott. Greta älskar att leka teparty. Här är te till dig, Herr Spinkben. Vad sa du? Vill du hälsa på min pappa? Hej, herr pappa gris. Det är bra nu, Greta. Låt herr Spinkben dricka sitt te.
Du är väl inte rädd för honom, pappa? Åh, nej, självklart inte. Ja, ja, inte så nära. Oh. Greta tycker om herr Spinkben. Alla tycker om herr Spinkben. Pappa tränar. Mamma Gris tittar på ett träningsprogram på TV. 3 och 4 och håll igång bara, det är bra. Böj och sträck, böj och sträck. Ah, jag älskar att titta på TV. Vad är det där, mamma Gris? Det är ett träningsprogram för att man ska komma i form. Vilken tur att inte jag behöver träna. Jag är i god form. Du ser inte ut att vara i god form, pappa. Din mage är jättestor. Jag är mycket vältränad. Jag ska visa dig. Vad ska jag göra först? Nudda tårna, så här. Vad lätt. Pappa, sluta och låtsas att du inte kan nudda tårna. Jag låtsas inte, Greta. Pappa Gris kan verkligen inte nudda tårna. Oj då, pappa. Det var inte bra. Jag kanske borde börja träna. Ja, pappa. Och jag ska börja imorgon. Pappa Gris, du måste börja träna nu. Oj. Oroa dig inte, pappa. Jag ska hjälpa dig. Okej. Greta, du får bli min tränare. Vad ska jag börja med? Du ska börja med några armhävningar. Vad lätt. 1, 2. Så ja. Jättebra, pappa. Nu ska du göra 100 stycken. 100 stycken? Kom, ungar. Hjälp mig med maten. Jag vill också hjälpa till. Nej, pappa. Du måste göra dina 100 armhävningar. Jaha. 1. 2. Mamma Gris, Greta och George är i köket och lagar lunch. 6, pappa Gris gör fortfarande sina armhävningar. Pappa är väldigt flitig. 10. Ja, 11, bara han inte tar ut sig 12, alldeles. Jag går och tittar. 13. 14. 15. 16. 17. Pappa Gris! Du fuskar! Du ska göra dina armhävningar. Det dök upp något intressant på TV. Olydiga pappa. Det kanske går bättre för pappa på min gamla träningscykel. Det här ser kul ut. Nu kan jag cykla och titta på TV samtidigt. Det är omöjligt. Cykeln väsnas för mycket. Jag hör inte TV:n. Du måste komma i form på något vis. Nu vet jag. Du kan låna min cykel. Ja, och då får du frisk luft samtidigt. Pappa Gris ska cykla på Gretas cykel. Pappa, det här är pedalerna och det här är bromsen och det här är ringklockan. Ja, ja, tack Greta, jag vet. Hej då! Lätt som en plätt. Det är rätt så jobbigt att träna. Nu kan jag träna utan att trampa. Pappa Gris åker väldigt fort. Oj, det är bäst att jag bromsar farten. Bromsen orkar inte. Hjälp! Pappa Gris har varit borta jättelänge. Oroa dig inte, Greta. Pappa har säkert jättekul eftersom han varit borta så länge. Pappa! Var har du varit? Jag cyklade hela vägen ner för kullen. Och sen var jag tvungen att cykla hela vägen tillbaka. Stackars pappa Gris. Men jag har i alla fall tränat. Ja, för idag. Vad menar du? Du måste träna imorgon igen. Va? Pappa, för att komma i form måste man träna varje dag. Nej. Oroa dig inte, pappa. Jag ska se till att du gör det. Ja, det har jag förstått. Cykla utan stödhjul. Det är en varm och solig dag. Greta har gjort ut och cyklar. Wee!
Vilken fin pumpa, pappa gris. Pappa gris är väldigt stolt över sina pumpor. Pumpor är det enda som jag kan odla. Det är nog för att jag älskar pumpapaj. Kom då, George. Hasse, Lena, Karin. Greta och hennes vänner, Hasse Hund, Lena Lamm och Karin Kanin är ute och cyklar. George cyklar på sin trehjuling. Han cyklar så långsamt. Vi cyklar bort till pappa gris pumpor. Om vi ska cykla till pappas pumpor så måste vi vara försiktiga så att vi inte cyklar på dem. Pappa skulle bli jätteledsen om vi förstör hans pumpor. Var inte orolig, Greta. Nu kör vi. Greta och hennes vänner cyklar i kapp till pappa gris pumpor. Hallå där! Akta mina pumpor! Hurra! Greta, se upp! Pappas pumpor! Förlåt, pappa. Titta på George, vad långsamt han cyklar. George cyklar fortfarande på en bebiscykel. Du har också en bebiscykel, Greta. Du har ju stödhjul på den. Jag kan cykla utan stödhjul. Jag med. Och jag. Vi cyklar upp för backen igen. Hänger du med, Greta? Nej, jag tror jag stannar här. Vi ses senare. Hej då. Greta önskar att hon kunde ta bort sina stödhjul på cykeln. Pappa, jag vill inte ha stödhjul på min cykel. Tror du att du kan cykla utan stödhjul? Ja! Okej, Greta. Då tar vi bort dem. Pappa gris tar bort stödhjulen på Gretas cykel. Är det säkert att du vågar cykla utan stödhjulen? Ja! Men du har aldrig provat det förut. Men jag kan det! Jag kan! Det var inte roligt. Det är inte lätt att cykla utan stödhjul. Ska jag hjälpa dig, Greta? Ja, tack, pappa. Okej. Klara. Färdiga. Gå! Släpp inte taget, pappa. Var inte orolig. Jag håller i dig. Det går riktigt bra, Greta. Håll i mig, pappa. Fortsätt trampa bara. Greta kan cykla alldeles själv, utan stödhjul. Pappa, du släppte taget! Du har kunnat cykla själv länge nu. Har jag? Du är jättebra på att cykla. Är jag? Jag kan cykla! Titta på mig! Jag kan cykla alldeles själv! Hasse, Lena, Karin, titta! Jag behöver inga stödhjul längre. Titta på mig. Hurra! Vi cyklar till pappas pumpor. Ja. Greta, akta mina pumpor. Jag kommer att vinna. Greta tittar inte var de cyklar. Hjälp! Oj! Åh nej. Greta krossat pappas pumpa. Förlåt att jag förstörde din pumpa, pappa. Det gör ingenting. Det viktigaste är att du inte gjorde det illa. Från och med nu måste du titta var du cyklar. Jag lovar att jag ska det, pappa. Bra. Men nu, när pumpan ändå är förstörd, så kan jag göra en pumpapaj. Jag älskar pumpapaj! Och eftersom pappas pumpa är så stor så kommer pumpapajen att räcka till alla. Hurra! Kurragömma! Greta och George leker kurragömma. Det är Georges tur att gömma sig. Han måste skynda sig och hitta ett bra gömställe innan Greta har räknat färdigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. George hinner precis hitta ett bra gömställe. 10! Hoppas du är färdig, för nu kommer jag. Nu måste Greta försöka hitta George. Där är du!
Greta har hittat George. George, det var jättelätt att hitta dig. Nu är det Gretas tur att gömma sig. Ett, tre. Jag kan hjälpa George att räkna. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Okej, George, du kan titta nu. Nu ska George försöka hitta Greta. Ja. Greta har inte gömt sig under bordet. George, du kanske ska gå upp och leta. Greta har inte gömt sig under sängen. Vad var det för konstigt ljud? Greta har inte gömt sig bakom gardinerna. Nu hörde han det där konstiga ljudet igen. Vad kan det vara? George har hittat Greta. George har hittat mig. Nu är det pappas tur att gömma sig. Va? Jag tycker att George ska få gömma sig en gång till. Men George är inte så bra på att gömma sig. Han hittar säkert ett bättre gömställe nu. Blunda och börja räkna. Ett. Två. Oj då. Greta kommer att hitta George direkt. Fem. Sex. George, kom hit istället. Sju. Åtta. Nio. Tio. Färdig eller inte? Nu kommer jag! Åh, George har inte gömt sig under bordet. Men George gömmer sig alltid under bordet. Du kanske borde leta där uppe. Nu vet jag var han är. Han har gömt sig i leksakskorgen. Åh. George är inte i leksakskorgen. Var kan han då vara? Greta kan inte hitta George någonstans. Pappa, jag hittar inte George någonstans. Oj då. Jag undrar vad han kan vara. Det verkar som George är med i den här tidningen. George, jag hittar dig. Åh, George, det var verkligen ett bra gömställe. George hade gömt sig bakom pappas tidning. Flyga drake. Det är en solig och varm dag. Greta och hennes familj är ute i parken. De ska flyga drake. George ska få flyga med draken först. George springer så fort som han kan. Men draken lyfter inte. George, du kan ju inte. Du springer inte tillräckligt fort. Nu är det min tur. Greta springer så fort som hon kan. Men draken lyfter fortfarande inte. Draken kan inte flyga om det inte är någon vind. Det spelar ingen roll hur fort ni springer. Aha. Vi får vänta tills det börjar blåsa lite mer. Aha. Titta! Det börjar blåsa!
Nu har det börjat blåsa och då kan draken flyga. Det blåser rätt så mycket nu. Nu blåser det jättemycket. George! Tack pappa. Pappa Gris flyger med draken. Högre, högre! Pappa Gris är bra på att flyga med draken. Ja, jag är väldigt duktig på det här. Se upp för träden. Draken kan fastna i dem. Oroa dig inte, jag kan det här. Oj då, nu fastnade draken i träd i alla fall. Åh nej! Oj. Var inte ledsen, George. Pappa ska ta ner draken. Hurra! Ja. Var försiktiga, där är en stor lerpöl. Greta och George älskar att hoppa i stora lerpölar. Får vi hoppa i lerpölen? Snälla. Nej, jag vill inte att ni ska bli leriga. Åh. Flytta på er nu, barn. Ta det försiktigt, pappa Gris. Jag kan faktiskt det här. Snälla, var försiktig. En liten bit till, pappa. Pappa Gris, du är alldeles för tung för den där grenen. Darvigt. Jag vet väl hur mycket grenen håller för. Så ja. Pappa Gris har räddat draken. Wow! Oj då. Alla blev nedstänkta med lera. Det är bara lera. Som tur var så gjorde inte pappa Gris sig illa. Och han har fått loss draken från trädet. Hurra! Mamma, nu när vi är leriga kan vi få hoppa i lerpölen. Ja, det är väl okej. Ni kan i alla fall inte bli mer leriga. Och det blir pappa som får sköta tvätten. Jaså? Greta och George älskar att hoppa i leriga pölar. Mamma och pappa älskar att hoppa i leriga pölar. Alla älskar att hoppa i leriga pölar. Att hoppa i lerpölar är lika kul som att flyga drake. Snö. Greta och George tycker att det är en spännande dag. Det snöar. Mamma, får vi gå ut och leka i snön? Ja, men det är jättekallt ute så ni måste klä på er ordentligt. Hurra! Och glöm inte att sätta på er mössa, halsduk och vantar. Det är jättekallt ute. Greta och George måste sätta på sig mössa och halsduk och vantar. Kom nu, George! Greta och George gör fotavtryck i snön. Greta och George tycker det är kul att göra fotavtryck i snön. Wow! Oj då. Det var inte kul. George, vi kastar snöbollar. Greta har gjort en snöboll. Greta och George har jättekul. George,
Kom tillbaka din lilla griskulting. Oj då, nu börjar leken bli lite för tuff. Förlåt, George. George, vi bygger en snögubbe. Greta och George ska bygga en snögubbe. Först gör de kroppen. George, det här är snögubbens kropp. Sen gör de snögubbens huvud. Nu ska han få armar, ögon och en mun. George hittar några pinnar till snögubbens armar. Greta hittar några stenar som de kan ha som ögon och mun. Nu har han ett ansikte. Nu behöver snögubben en näsa. Greta har hittat en morot som de sätter fast som näsa. Snögubben ser jätteglad ut, men han kanske fryser lite. Snögubben behöver kläder så att han inte fryser. George har hittat lite kläder till snögubben så att han ska ha det varmt och skönt. Snögubben får en mössa, halsduk och vantar. Mamma, pappa, kom och titta! Mamma Gris har på sig sin mössa, halsduk och vantar. Det var den finaste snögubbe jag någonsin har sett. Pappa Gris ser verkligen frusen ut. Han har inte sin mössa, halsduk och vantar på sig. Pappa, varför har du inte mössa, halsduk och vantar på dig? Jag kunde inte hitta dem. De finns ingenstans. Jag tror jag vet var pappas mössa, halsduk och vantar är. Pappa Gris mössa, halsduk och vantar har snögubben på sig. Åh. Oh.